sig i led igen, eller Peter Lundmark. Lundmark ger det, kommer ner för backen och så är det då Viktor Andersson. En kanonstart får han till då, 992, Peter Lundmark. Sedan är det Viktor Andersson och sedan är Lagerheimer där bakom. Ja, Peter Lundmark som stod i andra startspår då, upp direkt i ledningen före Viktor Andersson. Han hade bestämt sig att det ska bli åka ut från detta. Och det är en av de 500 som är för vanligt, utan istället går för 3, 4, 6 och 4, 70. 6 och 6 är Hans Karlsson och Platt Söderström som kom ifrån T-finalen då, går in och tar alternativ.